och god morgon! Hur mår ni? Jag mår bra. Hur mår ni? Jag mår bra. Tackar som frågar. Härligt. I alla fall, igår märkte jag att det inte kom någon vlogg. Och ibland så behöver vi arbeta bakom kameran också. Vi har galet mycket att göra. Men vi försöker att få en vlogg om dagen åt er. Vi gör våra bästa, så att säga. Men igår var lite jobb med musiken och det går framåt. Vi har ju inte haft en sån här superhit sen All I Need. Den var ju verkligen så här, woo, superhit. Men jag tror att vi kan ha en låt nu som har samma kaliber, som verkligen ger den här gåshudskänslan första gången man lyssnar. Och vi kommer satsa på ett stort släpp den här gången med 5 låtar. De kommer inte släppa samtidigt, men typ varannan vecka, varje vecka ett tag framöver nu under våren. Så det kommer bli skitspännande. Men vad gör jag uppe? Vad gör jag här? Varför står jag här? Jo, jag ska gymma. Jag har ju börjat ta tag i det här lite nu, så nu ska jag springa löpbandet och få igång min kondition till att börja med. Så varför står jag här och snackar? Precis, det undrar jag också. Vi drar. Så vi möts igen. Idag har jag faktiskt skor på mig när jag ska springa. Jag såg att jättemånga undrar varför jag sprang barfota. Många hade kommenterat och var oroliga för mina fötter när jag springer barfota. Men jag lovar er, mina fötter är 3 saker: håriga, hårda och små. Och de tål vilket underlag som helst. Jag kan ta mig fan springa på lava med de här fötterna. Det är riktiga Sagan om ringen, aka Frodo-fötter. De tål allt. Det brinner i bröstet varje gång jag går på dig. Det brinner i bröstet. Varför inte hjälp, pappa? Kommer du att äta upp mina kvarlever? Jag älskar dig, min son. Fy fan, alltså. Det kommer bli jobbigt första 2 veckor och få igång konditionen. Jag tänker inte ge upp. Nu ska jag krypa ut i köket och äta vitaminer. Jag sitter och sover. I samband med träningen så har jag köpt en hel del vitaminer här, för att jag lever ganska stressigt liv, mycket arbetstid och grejer, och jag äter ganska dåligt. Så här har jag lite grejer för att få i mig det jag behöver. Här har vi järntabletter. De håller koll på att blodkropparna sköter sig som de ska, och jäkligt bra för blodet helt enkelt. D-vitamin, bra för immunförsvaret. Ja, man blir pigg och gå och grejer helt enkelt. Magnesium, bra för muskelfunktionerna och motverkar trötthet och grejer. B-komplex, vad har B? Har ingen aning om vad det här är faktiskt. Vitamin C plus berries, bra för immunförsvaret också. Är jag den enda som sköljer ner mina tabletter med Cola Zero, eller finns det någon där ute? Sen är jag så här otålmodig, så jag sköljer ner alla på samma gång. Så vi får se om jag överlever det här, om hälften av tabletterna sätter sig som fiskben i halsen. Åh, fy fan. Hur jobbig träningen än kommer bli, så kommer inte jag ge upp. No way in hell, för jag behöver få ordning på min rygg, för jag har inga muskler kvar i den typ. Men i alla fall, jag såg också att jättemånga hade skrivit att ni ville se mig utan solglasögon. Och det värmer jättemycket när ni säger att ni saknar mina ögon och sådana saker. Och det gör att jag får lite bättre självförtroende. Men jag har känt mig tryggare än någonsin nu när jag haft solglasögon. Det gör jag faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det känns som att jag är skyddad här bakom och kan fokusera på mitt. Då blir inte jag lika orolig när folk ser mina ögon, för då är mina tankar på 1000 ställen och jag känner mig sårbar. När jag är de här så kan jag mer jobba i fred, känns det som. Men jag ska tänka på det ni skrev, och det värmer fruktansvärt mycket att höra att ni tycker så. Men i alla fall, nu är det dags att väcka juice, för idag ska jag ha min första byggdag. Idag ska jag vara hans lärling och bygga på egen hand för första gången. Och det är ganska sjukt med tanke på att jag för typ 2 månader sedan inte ens kunde bygga en IKEA-möbel. Så har vi juice fortfarande. Va? Vill han inte vakna? Ska jag väcka honom åt dig? Ska jag väcka honom åt dig? Fan, vad fan är det här? Fan alltså, varför blir jag aldrig förvånad? Vad är det här för något? Du är grädde, jag tror det var raklödder. Grädde är okej. Ge mig ett sprutid. Fan vad gott. Ska vi jobba lite eller? Nu ska vi jobba. Jag har massa roliga grejer som du ska få göra idag. Du ska få bygga på egen hand. Hej Joffe, har du också fått på dig? Han är hänsynslös, pappa. Smaka. Oh shit, jag kom inte hit. Nu är det fest, Joffe. Kan vi gå upp och bygga lite seriöst eller? Det går ju det också. Innan vi går upp så har vi kommit överens om något. Vadå, vi har inte kommit överens om något? Nej. Det är pills. Nej, nej, vitaminerna. Nej.
Vitaminerna. Du vet mycket väl vad som hände sist du pumpade i med de här vitaminerna. Jag skett så jäkla illa så att hela huset var tvungen att evakueras. Vad är det här? Det här ser ännu sjukare ut. Åh, herregud, det här är ju någon sån här konstig brustablett. Ska jag ta alltihop eller? Yes. Har ni ens sett vad det han lurade i mig? Jag har faktiskt visat tittarna när jag tog det innan. Okej, okay, så de vet att det är typ råttgift och arsenik och grejer du ger mig nu? Precis. Okej. Okay. Ah, nej, men medan Saffi är farligt nära mellanregistret, ska jag ta dem här nu eller bara? Allihop. På en gång? Yes. Men fan, tänk om de sätter sig snett i truten på mig. Eller halsen. Nej, det tog de inte va? Alltså det här var den sjukaste frukosten jag fått på länge. Du tar dem inte va? Jo! Fan, ta det om det är något laxeringsmedel eller någonting nu. Jag skjuter det Jocke alltså. Jag kan säga att 5 av tabletterna är vanliga vitaminer. Okej, okay, men den sista då? Laxeringsmedel. Ja, men då blir det jäkligt intressant bygger där uppe liksom. Säkert så att vi kan lösa någon blöja till mig eller någonting. Jag har aldrig byggt en blöja, men jag kan tänka mig att interiera blöjan i mina snickarbyxor. Jag skojade, var bara vitaminer. Tack. Är du redo? Jag är redo, nu kör. Skål! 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 Då kör vi! Dammit säger jag bara, så att vi ska göra. Nej! Nej, men det är min första byggdag idag. Hur kommer det gå? Nej, men jag känner mig väldigt redo med dig. Jag har bevakat dig under lång tid nu och sett hur du rör dig. Och du snappar upp väldigt mycket så att när Jocke han är redo att tala, inga problem alls. Det blir spännande, för 2 månader så kunde jag inte ens sätta upp en tv. Och nu ska vi bygga väggspeglar. Mm, och till alla mina lärlingar i Göteborg. Jocke får er att framstå som att ni inte kan någonting. Okej, okay. Vad jag fattar. Ja, ska vi köra igång? Räcker inte med all vispbröd, du drog över mig. Ska vi köra? Ja, men nu kör vi. Nu kör vi. Jag börjar här med listen närmast spegeln, och det jag gjort här och mätt ut lite för att jag tänkte förkapa den för att bli lite lättare att hålla upp den och mäta och kolla vilka vinklar och sånt jag ska ha. Så jag sticker och sågar den här nu. Gud, jag skulle precis säga att jag är skitpigg idag. Alltså jäspar jag. Men jag är faktiskt pigg, eller jag känner mig utvilad, jag känner mig motiverad, jag känner att jag har lite energi och att jag är sjukt peppad. Ni vet, ibland vaknar man på dåliga sidor och man bara känner så här: okej, okay, det här kommer bli en skitdag. Och ibland bara vaknar man och bara, shit, jag vill städa, jag vill göra det här, jag vill rensa och så. Och jag har värsta vårfeelingen i kroppen idag. Jag bara vaknade upp och bara, fan, jag vill vårstäda, jag vill rensa liksom, jag vill fixa till i trädgården, jag vill sätta ihop utemöbler, jag vill tvätta, jag vill möblera om. Ja, men det känns som att idag vill jag bara, jag vet inte, fixa i ordning allting liksom, och det har vi med att göra. Oh! Att vi för det första har sjukt mycket utemöbler som vi ska sätta ihop, och att det faktiskt känns som att det är vår nu. Våren måste ju vara här. Alltså nu är det varmt ute, det är soligt för det mesta, och det är liksom, fåglarna kvittrar allting. Det finns några tussilagos lite här och där. Och, ja, men det är... Nej, men nu är det vår. Nu stämplar jag på det. Innan jag börjar fixa mig nu så tänkte jag att jag ska upp på rullbandet. Jag måste ta tag i det där. Jag måste liksom... Jag ska inte hårdträna, absolut inte. Eftersom att för första är jag gravid. Och självklart kan man träna när man är gravid. Men jag har ju aldrig tränat i hela mitt liv. Då ska jag absolut inte göra det när jag är gravid också. Liksom bara kötta. Men att gå ut och gå eller gå på rullbandet eller röra sig, det är bara sunt liksom. Så nu tänkte jag att jag sätter en liten podd i öronen och börjar gå på rullbandet en stund. Och känner att jag har faktiskt gjort något vettigt då i alla fall. Sen får vi se lite vad som sker under dagen, men vi ska göra något riktigt spännande och riktigt läskigt idag. Okej, här inne någonstans ska alltså mina träningskläder ligga. Hur ska jag hitta någonting i den här röran? Alltså, det här går inte. Går det gymma i pyjamas eller någonting så länge, eller naken eller något, vad som helst förutom att jag ska gå igenom alla de här kartongerna. Nu
Nu är det dags att skissa åt vilket håll vinkeln ska gå. Den kommer ju gå utåt och då gör jag det så att jag vet vilket håll det är. Så tänkte jag förkapa en vinkel för att sedan mäta ut den andra. Nu har jag gjort en 45 graders vinkel på den här, så nu ska jag mäta ut vart den andra vinkeln ska börja och sen vilket håll den ska gå. För att vinkeln ska bli rätt på andra sidan så måste jag gå över till 45 grader på den här sidan istället. Sen kör vi. Jag vet inte om det var en nybörjartur, men den passade perfekt faktiskt. Så nu ska den limmas och skjutas fast. Bestämma och ni tyckte släta fina speglar. Jag håller faktiskt med er så vi plockar bort det här. Då tackar vi lejonet för tiden i huset, men tack och jag. Okej, då var det här passet avklarat. Jag gick faktiskt bara på rullbandet idag för att när jag gick av så bara, jag gick 20 minuter och när jag gick av så bara var det helt yr. Jag antar att det är för att man blir liksom, man bara går och går och går utan att stanna liksom och till slut så bara fattar man ingenting typ. Så jag ska pusta ut lite och hoppa in i duschen nu, tänkte jag. Det är så fint väder nu och sådär och det bara blir liksom varmare och varmare för varje dag. Typ, det är verkligen såhär, ja, så att man vill sitta ute och man vill chilla och man vill grilla och allt det där. Och som ni vet så har ju vi två stycken svin stora grillar här. Så vi tänkte faktiskt att vi skulle ha lite såhär grillpartaj eller någonting i helgen. Så att vi behöver ju för det första fixa grillarna, sätta ihop dem och ställa dem där de ska stå. Och sen behöver vi sittplatser till folk. För att vi, ja, men vi behöver liksom sätta upp lite så här utemöbler och lite sånt. Så att jag tänkte faktiskt att det skulle passa perfekt att göra det. Ja, men nu i dagarna helt enkelt, ni ändå inte har någonting att göra. Så jag tänkte att jag ska städa ur det här rummet lite och fixa till. Och sen äntligen bygga ihop möblerna. Okej, det blev faktiskt bara att röja lite grann just nu. För att jag vet att jag är alldeles på väg hit så jag måste springa ut. För vi ska nämligen åka iväg och hämta en sak. Och det här kommer bli lite spännande för er. För det har nämligen hänt en så sjukt stor och positiv sak. What? Hej! Du har fått körkort! Ja. Yay! Fan vad du pipar där. Shh. Då drar du fram spaken till P. Jag har gjort det. Okej, men du har alltså fått körkort nu? Japp. Grattis! Tack, nu kan jag köra dig varje dag. Nej, jag skulle precis säga, men jag tycker fortfarande att det är jag som borde köra nu. Varför då? Jag vågar inte, jag har aldrig sett dig köra bil. Nej, kom igen nu åker vi. Nej, stressa alltså. Du är stressad. Helt ärligt så blir jag fett nojig alltså. Nej, alltså jag tycker inte att det är kul. Alltså, okej, jag måste säga såhär, jag känner mig jättebekväm när jag kör. Jätte. Alltså, jaha, vilken tur. 100%. Alltså. Vi åker bara, vi måste hämta en tv från Mediamarkt. Ja, jag vet, men måste du köra? Kan inte jag få köra? Men alltså, okej, lugn! Fan, alltså vad jag gett mig in på. Då drar vi, Jonna. Vad gör du, Jonna? Jag håller i mig. Vet du vad läraren sa? Att du är deras bästa elev. Jag skojar bara. Bullshit alltså. Okej, nej, men grejen är så här, du har ju körkort så du borde ju uppenbarligen kunna köra. Men det är fortfarande jäkligt läskigt. Alltså jag har gjort kanske 50 lektioner. Ja.
Så... Men det är fortfarande Daniel. Ja, det är många som har skrivit det är, du är Daniel. Trafikfara. Men nej. Jag är faktiskt den som kommer köra bäst. Men alltså, jag fattar inte varför pratar vi än. Så jag vill att du ska koncentrera dig på körningen. Okej, nu sitter vi tysta. Nu vill jag inte prata mer. Så Jonna, vad tycker du om din körning? Du får inte blanda in din nervositet i det här i själva så här betygen. Nej, okej, men alltså du kör ju lugnt och bra, men ibland kör du lite för lugnt. Det blir väl så, man är väl lite rädd kanske. Ja, kanske. Så ibland kanske du kör 20 km i timmen liksom saktare än vad man ska. Och då så säger jag, men hallå, kan du inte öka farten lite sen? Det är ingen stress. Det var väldigt bra. Du kände dig väldigt säker och så. Så att det var inte lika läskigt som jag trodde att det skulle vara. Nej, men då så. Men Jocke kommer du aldrig få med i bilen. Alltså, han är livrädd för att sitta i bilen. Nästa vlogg, alltså kommentera nedan om Jocke måste hoppa in i bilen med mig, okej? Okay? Alltså då kommer du få kidnappa honom. Ja, men vi gör det. Vi trycker in han i bilen. Vi ringer Johnny och allihopa. Men nu ska du säga någonting här till kameran. Då ska vi alltså hämta ut en tv till Jocke, för som ni vet så älskar han tv-apparater, han kan aldrig få för mycket och aldrig för stora och så vidare, han är aldrig nöjd ens, så vi ska in nu och hämta ut den som han har beställt för jättelänge sedan, men vi har inte tagit hem den eftersom att vi har hållit på att renovera det stora vardagsrummet där uppe som vi ska ha, och det är där den ska sitta, så vi vill liksom inte att den ska bli förstörd eller dammig eller repig eller någonting, så det är snart klart, så att vi tänkte att vi hämtar den idag, eller jag och Daniel fick uppdraget att hämta den idag, så vi får väl se om vi, jag tror faktiskt att vi behöver byta bil alltså, för här i den här bilen kommer den aldrig få plats. 1, 2, 3. Nu är det dags för en Vad var det nu? Jag trodde du skulle ta det. Kan jag få ha Jocke en stund? Jag trodde du skulle ta det. Det är idag. Men så gjorde jag inte. Nu kör vi, nu får du vara seriös. Men jag är seriös, det är fan inte så mycket. Okej, nu kör vi. Nu är det dags för den stora händelsen. Nu ska vi nämligen öppna, vadå? Alltså, är det på riktigt nu? Vad var det nu? Nej, ingenting. Vi ska öppna golvet. Ja, men nu måste vi ta från början. Okej. Nu är det dags för den stora händelsen. Vi ska nämligen, vadå? Såga upp golvet. Vad var det nu då? Nu ska vi faktiskt öppna upp golvet här. Äntligen. Vad ska vi göra? Du, vi ska såga upp golvet. Men det beror ju på, om vi går ner en våning så är det inte golvet. Då blir ju taket bestämt. Ja, okay. Men det här har vi väntat på. Exakt. Så om det är någon där ute i Norrköping med omnejd som nu förmodligen är jäkligt skillade på att bygga, renovera och skapa trappor. Sluta vara äcklig. Hör av er på min Instagram-adress här nedan och dra ett meddelande till mig så vi kan komma i kontakt. Ja, det tycker jag vi ska göra. Kom nu. Ja, nu kör vi. Wait! Kom här. Vi har hittat spår efter juice. Vad i helvete snus på golvet? En del av er undrar varför vi bygger väggspeglar här om vi ska riva golvet. Jo, därför att vi ska spara lite av golvet så att det blir som en liten etage här runt hålet. Det kommer bli skitsnyggt. Vad är detta, Joss? Det här? Ja. Det är en snigel. Varför ligger den där? Jag la den där förut. Jag hade ingen chans att lägga den. Alltså shit, vad är det som händer där? Det är totalt kaos. Alltså jag fattar ingenting, så här ser det inte ut sist vi var här. Hur ska vi hitta någonting nu? Ursäkta mig! Personal på väg hit. Nu kommer det någon lång kille här. Hej! Ja. Där är Ingo! Ja. Kan du hjälpa oss fixa tvn idag? Ja. Bära, var är den någonstans? Ja, vi har ju jättestor tv för dig. Kom on! Det är bra. Vilken bromance! Nu kör vi. Alltså, ser ni längden på de här två? Det ser helt sjukt ut. Men, har du beställt en 86-tum? Ja, inte jag. Jättekul. Oh, jävlar! Jävlar, va? Okej, jag sa att den var stor, men nu fick vi reda på hur många tum den är. 86 tum! Tack så mycket. Tack Ingo. Vad hämtar jag till? Jag måste tacka dig. På baksidan, på barutlämning. Som jag
misstänktes får ju absolut inte in tvn i den här bilen, trots att det här är en SUV. Men ja, en 86 tum tv, alltså gud, behöver vi liksom en lastbil eller ett släp? De sa att vi behöver ett släp, så vi ska låna ett släp här nu, men alltså... Vad fan, nu säger han att det här släpet inte kommer få... Alltså tv kommer inte få plats i släpet. Det ingår, helt... Vad är det här? Ja, ni ser, alltså den är... Vad fan ska vi... Hur ska vi få hem det här? Det vill inte ens komma ut, vi åker hem. Vilken service vi får här, shit, Ingo, alltså, jag börjar gilla han mer och mer, han borde vara dörrvakt utanför min dörr. Problem? Ja, precis men. No problem, my friend. Vi fixar av. Nu kör du jävligt lugnt, alltså Jocke, händer det någonting med tvn så kommer Jocke typ, alltså hugga av ditt huvud. Jag ska köra lugnt. Ja, men alltså, blir det minsta lilla med tvn vet du, då kommer ju, ja. My friend, problem? No problem, my friend. Det är Daniel, tvn är utanför. Hämtar du den här? Nej. Det här är ju det sjukaste tvn vi har sett. Ja, jag har inte sett den. Nej, men jag vet ju hur stor den är. Det räcker väl att veta det. Jag rullar ut ur bilden. Okej. Okay. Den där var inte att rulla. Hej, jag checkar in i köpet uppe, dupter, vad gör du för något? Ta det lugnt för fan. Körkortskyrkan, grattis Malacka, grattis! Tack så mycket, och jag ska klippa hans tung. Sen efter det, jag ska igen till polis utan huvudet. Var du i bilen då? Fullt med grejor. Jag vill inte att du ska säga någonting, men jag har fullt med grejor och jag ska ta han. Inte polisen ska ta han, jag ska ta han. Jag står om polis. Får jag bara säga en sak, okej? Okay? Ja. Den här tvn du har beställt, vet du hur stor den är eller? Ja. Du ska resa för upp skiten. Vi har haft ett helvete alltså. Hela jävla Mediamark var tvungen att hjälpa oss att bära upp skiten och bära in skiten. Och... Det sjuka är att jag står en bra bit ifrån, men den kommer knappt med i kameran. Jag som tyckte min förra tv var stor, men damn! Då är vi tillbaka på övervåningen efter snabb tv-break. Nu är det dags att öppna golv äntligen i alla fall, om ingen stör oss den här gången. Yeah! Jocke blir nöjd med den här tv nu. För när man tänker tillbaka på de senaste åren så har han ju bytt tv fram och tillbaka hela tiden och verkligen aldrig varit nöjd. Så jag hoppas att vi slipper verkligen gå och hyra något släp nu för att köra tillbaka den här. För alltså, no, I'm done with this. Nej, jag tänker inte göra det. Men nu tänkte jag springa upp och kolla lite på övervåningen vad grabbarna har sysslat med. Tja. Vad gör du? Ja, jag plockar isolering. Vad gör du själv? Ska du plocka bort allt? Ja, och så tömmer jag ur här, alla de här, så att vi ser ner till golvet så att vi kan öppna, för vi ska ju behålla de här reglerna. Sen måste vi kolla vart de här reglerna går, så att vi kan fästa en balk här och en balk där för att stabilisera upp hålet. Alltså jag orkar inte att du är så där kunnig nu, jag orkar inte lyssna på dig alltså. Vart är Daniel? Jag vet väl inte. Nej, hämta upp honom, han ska plocka isolering. Kopplar in lite lampor. Här är Jockes garderob. Fräcka spotlights så kommer ge ett härligt ljus. Nice. Nu måste Daniel komma och hjälpa till lite. Han smiter alltid när det är dags. Bra jobbat. Tusen tack för det, kära du. Jag gör ju så gott jag kan. Men än så länge är den
lång resa kvar. Alltså gud. Det här, det är det här jag gillar. Alltså, alla förstår inte alltid mitt sätt att sprida kärlek och energi på, men det är det här det handlar om. Har du fått extra jobb, gubben? Han är ju jätteduktig. Nej, men stort grattis till körkortet. Tack så mycket. Det firar vi med att plocka lite isolering. Aha. Så är det, jobbar man inte så tjänar man inga pengar. Och nytt smeknamn till dig, jag gillar Jos smeknamn, Danny. Så jävla... Vad säger du, Danny? Danny. Danny. Ja, det var bra faktiskt. Danny boy. Danny boy, Danny. Det är faktiskt mitt lösenord på Facebook. Jag var tvungen att gå ner alltså, för jag klarar inte av att andas in det där. Jag... Gud. Det kliar i hela halsen och allting. Jag tror inte det är så bra för mig att vara där uppe nu. Så ja, jag får chilla lite här nere, men det är väl skönt också ibland. Då är jag klar för dagen. Det är dags för mig att dra hem och tvätta kläder. Det börjar bli väldigt sent. Men idag har jag faktiskt jobbat väldigt hårt. Ni kan fråga Joakim von Anka. Så hej då från Malak. Då är första arbetsdagen klar här. Vad lyder betyget? Betyget med de kletiga händerna här lyder följande. Jag skulle säga 9 av 10. Det är fasen bra. Vet du vad du får för det här? Nej. Limmetub! Tom dessutom. En PL 600 då. Du kan väl limma rejäla grejer med den rackande. Ja. Jaha. Nej, så imorgon ska jag hjälpa Joss vara lite lärling in i min garderob där. Mm, fin snickeri, kul. Ja, det blir kul faktiskt. Och lite el och lite annat smått. Ja, sen ska vi fortsätta öppna golvet. Mm-hmm. Det är spännande, mycket roligt imorgon. Men vet du vad jag ska göra nu? Jag vet det. Nej, jag ska gå ner och gymma så jag lämnar dig bra, ensam. Bra där, så jag tycker jag lite till medan du drar. Ja. Du är duktig. Är det premiär för nya mobilen? Mm. Gillar du den? Det? Ja, gillar du den? Ja, alltså jag är en iPhone-tjej så att jag älskar att ha iPhone liksom. Så jag är supervan och ja, det är jävligt bra presentaktigt, eller vad säger man? 9 av 10 josare fick jag för dagens, insats. Så imorgon är jag uppgraderad till att få bygga garderob med honom. Oj, grattis! Tackar du! Vet bra du vad, jobbat! Ja, vet du vad jag ska göra nu? Nej. Gymma! Dra nu. Ett sista varv på löpandet. Nu? Aldrig för sent för att gymma, ska du med? Nej, för jag mår ju illa på kvällarna. Så att jag håller på att kräkas utan att ens behöva gymma. Ja, så du säger godnatt? Jag säger faktiskt godnatt och checkar ut nu. Så ja, lycka till med springturen. Tackar. Nu ska den här gamla räven krypa till kojs eller vad man säger, men det har varit en amazing dag faktiskt. Jag har fortsatt med träningen, börjat ta vitaminer, jag har börjat bygga själv, jag har fått bra betyg för att bygga. Och det har gått effektivt där uppe, vi ska öppna golvet, mycket roligt som händer. Och så vill jag bara säga ett stort grattis till Daniel som har tagit körkort, även om jag... Det kommer ta tid innan jag vågar åka med Daniel om jag ska vara ärlig. Det känns som att efter allt Daniel och jag har skojat om varandra, jag har svårt att ta någon seriös bakom en ratt. Vi får se, jag tar den tid det tar för att våga mig in i bilen. Får du köpa en hockeyutrustning eller något första gången. Men i alla fall, vi syns imorgon igen. I love you, ha det bäst alla.